Här ska vi titta på ett litet tips hur man kan göra för att formatera källor på ett bättre sätt. Som ni ser här så är de här bara vanliga URL:er. Så det jag gör är att jag trycker på redigera. För att komma in i redigeraren. Och sen på en av de här då som är själva länken så finns det numera en liten knapp. Konvertera. Och trycker man på den så försöker den att skapa en källhänvisning. Och den här är ju mycket snyggare. Och trycker jag på infoga här nu så byts den ut. Så enkelt kan det vara att förbättra en källa. Tycker man att den här inte är tillräckligt bra så kan man såklart trycka på redigera här och förbättra den ännu mer och lägga till mer information om man vet vilken författare den är eller så.